Okay, and here's a watch show. Men vi spelar lite Skywars. Nej, innan batteriet tar slut. Ser mig live. Show allihopa. Nej, sitter där. Nej, det var fullt. Bea YouTube. Är en bra? Är ni på samma? Nej. Subscribers, no. Fem subscribers. Oj. Vad har fidget? Någon tittare? Nej. Nu går jag snabbt med mina subs. 30 redan. Okej, nu har jag rått in. Så ja, 100. Kanske bara ta. What? Ska vi se vad jag gör som man tycker det? Jag frågar mamma, vad har vi sovit årets morgon? Då får du skriva det. Skriv det. Okej, jag bara går ut och in igen. Det ska ju vara jag. Eller hur? Ja. Nej, jag struntar i det. Nej, men bara... Okej, det gör jag. Det kan du inte göra något nu. Kan jag inte spela lite Skywars? Varför? You will know. Det är 1000 Robux, det är billigt. Vi skriver bara Bounce. Jag tror alla kommer komma till Malmö eller Helsingborg när vi ska dit på nästa fredag eller lördag. Den här ser bra ut. Här är verkligen paus. Men det är ju ändå jump vi ska till. Nej.
Jag kör take nu. Detta är typ bounce take on. Ja. Ultra Robux 90 Robux. Okej. Men hur ska jag få se mina pengar då? Nice. Oh, nice it. Ingen tittare, nej. Nöjespark. Det är så bra. Visst bra. Nej. Vill du ha det? Du gör vi det. No. Hopp. Nej, jag vet att lagga för mig, men det struntar jag faktiskt i nu. Spas. 1000. Okej, kan jag bort för mig? Detta är verkligen en nöjespark. Det börjar bli något. Kolla. Joinar du? Bra. Det är så kul. Bara keep joining. Stopp. Hopp. Tusen. Nej. Vill du joina? Och ja, det är sån här man kan öppna till dig. 30. Är du inne? Jag får en där 20. Det är ingen tittare. Det är inte bra, barnen.
Jag har kommit en, jag vet inte, men jag har kommit en bit. Och jag hade en sån här pistol också. Jag ska inte börja någonstans. Ja, vi har 2000. Den där. Vad är det? Ska du vara jättenära mig? Det här känns som att det ska vara en trampolinpark. Vet du? Har vi kring på någon? Sådär. Okej, den där. Yay! Ska joina sen igen bara. Trampolintikon. Det var inte bra. Vad gör man där då? Ett trampolinpark. Otroligt. Vad? Ett spel? Ja. Ah, det där cykelspelet? Nej. Titan kanske? Nej. Det där är mycket roligare. Är det detta du vet också? Roblox Paint Team. Vad ska vi på den här? Den är den gamla. Jag kommer till. Nu kommer in jag. Hello. Oh my god, vad är det? Vad är det? Okej, hej då. Proffsen 005, hej. Oj, vad jobbigt det är. Kom, vi tar den här. Kom nu. Den här ska vi ta. Den här. Här tar vi. Den här tar vi. Det går ju för långt. Men jag gick ner till den här gula saken. Den här ska vi åka. Nej.
Den är på väg neråt. Den kommer nu. Den kommer. Kom. Den kommer. Ja. Aha. Nu åker jag. Kom nu då. Nu sitter jag. Kom. Jag är helt well på den. Den börjar nu. Kom. Den kom. Oj då, nu åkte jag. Oj då. Vad är du? Vad är den då? Speed. Den röda. Nej, inte en som snurrar runt så. Såna där mår jag ju illa av. Men detta känns som vi är i Brasilien. Åh, här är en sån här. Jag ska åka en här. Kom, stäng och ladd här. Vi skriver till varandra, Sandor. Jag ska åka den här stora. Oj då. Oj då. Nu är det sånt här. Åh! Oh, nej! Nej! Varför ska vi spela Skywars? Vill du inte spela mer? Jag flyttar live. Hej då live.